Man kan ju säga att det behövs ju dels forskning som undersöker själva EUs roll och regler och den utvecklingen som händer i EU kring flyktingsituationen. Men sen måste den paras med forskning som då undersöker hur det ser ut i de olika medlemsstaterna, inklusive Sverige då givetvis. Och för att man kan inte förstå staternas agerande om man inte tar med EU. Men samtidigt så är det på omvänt också att man kan inte förstå EUs agerande utan att se dynamiken inom medlemsstaterna och dynamiken mellan medlemsstaterna. Så det är liksom det övergripande fokuset som behövs. Men sen behövs det då forskning som mer på då till exempel nationell nivå, lokal nivå, undersöker vad som händer på marken och hur regelverk efterföljs och hur till exempel det har ju ändrat sig mycket i policy och lagstiftning och det, medan vi står här så ändras det hela tiden nästan. Så att där behövs ju forskning som följer processen och med de flyktingar som har kommit nu de sista två åren så behövs ju forskning som följer vad som händer med dem och vad som händer på till exempel inom kommunerna, de kommunerna som har tagit emot många och de som inte har tagit emot så många och de som inte har tagit emot några alls. Men det har hänt så mycket inom lagstiftning och policy och det har kommit många människor till Sverige då till exempel, men även andra länder. Så därför behövs ju stora forskningsinsatser. Flyktingpolitiken i EU har alltid varit stram och den har alltid varit inriktad på att hålla folk, flyktingar, borta. Och det har varit någonting som man har jobbat med ända sedan 80-talet när man började, tog de första stegen till flyktingpolitiskt samarbete inom EU. Och då handlade det ju om att den inre marknaden som man byggde upp, sa man, att ta bort de inre gränskontrollerna krävde förstärkta yttre gränskontroller. Och då börjar man utarbeta de här systemen som vi har nu men som faller sönder, som Dublin-systemet, Schengen och så här. Men fokus har alltid legat på att i så liten utsträckning som möjligt ta emot flyktingar till EU. Och det betalar vi dyrt för idag när vi ser att vi borde ha byggt upp kapaciteter i hela EU. Vi borde ha haft system som var likartade, robusta. Men istället så står vi där med en handfull länder som har asylsystem värda namnet. Och det ser vi dramatiska konsekvenser, negativa konsekvenser av idag. Ja, det ligger ju i det där va? Att vi har dels har vi flyktingar och de sorterar under sina regelverk och sen finns det arbetskraftsmigration och där har EU egentligen väldigt lite att säga till om vad gäller arbetskraft från utanför EU, men sen har vi den fria rörligheten eller det som nu har döpts om till EU-migration och där finns det då regelverk där och vad vi ser, den generella trenden är att det stramas upp igen och då menar jag alltså att det stramas upp vad gäller rättigheter. Så migranter, regeringar, EU-kommissionen och sådär är inte så pigga på att utveckla rättigheter för migranter och flyktingar. Och vad vi ser nu är att man stramar åt till exempel med att man går från permanenta uppehållstillstånd för flyktingar till tillfälliga. Något som vi vet ganska mycket om att det påverkar negativt. Både för flyktingarna och för mottagarländerna. Men sen finns det andra saker som vi ser nu att man vill förändra, till exempel den fria rörligheten och den arbetskraftsmigrationen inom EU, att inskränka EU-medborgarnas rättigheter till exempel. Ja, så jag skulle vilja se åtgärder som har bra stöd i forskningen. Där vi vet, alltså att för nu är politiken den är oftast, den går lite mot bättre vetande. Alltså vi vet till exempel konsekvenserna av att gå från permanenta till tillfälliga uppehållstillstånd. Vi vet att det inte är bra för någon part. Det är liksom självbedrägligt även för staterna som gör det. Va? Men det finns ju mycket forskning som visar hur den negativa inverkningen som temporära uppehållstillstånd har. Inte minst när man säger att integrationen ska förbättras samtidigt. Men de två krockar liksom. Alltså att integrationen blir inte bättre för att man inför tillfälliga uppehållstillstånd. Men sen gäller det också att man har ju, forskare har ju egentligen sen 80-talet, sen om vi pratar om EU, sen det samarbetet börjar på flykting- och asylområdet, så har ju forskare
alltså hela tiden följt den och pekat på bristerna, farorna. Men det har politiker och EU tagit väldigt lite notis om, utan istället så har det här rullat på och vi ser nu att problemen börjar bli gigantiska, inte minst kring det här att, att EU inte kan komma överens om att, att ha en gemensam bra mottagning. Så istället är fokus nu bara, till exempel med samarbetet med Turkiet, att trycka ut folk, att, att öka gränskontrollerna, se till så att folk inte, flyktingar inte kommer in och sen då att öka återvändandet av flyktingar. Så att det, och det har man länge känt till, att det här inte är en speciellt bra politik från någon part. Utan det är ganska så självbedrägligt, men man fortsätter likväl. Så, men det viktiga är att kunskaps, liksom, att den kunskapen fortsätter att utvecklas.